Där. Jag tror att de inte behöver sitta på, utan det räcker med att de sitter nära. Tror jag. Typ. Oj, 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 oj. Upp där. Bra om vi tar egentligen något. Nej, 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 nej. Och sätter attach istället. Nej, och samtidigt. Så, bra. Ställ mig här nu. Control. Up, up and away. Okej, okay, vi kan inte. Vi har inte typ någon lyftkraft. Men vi kommer framåt i alla fall. Okej, okay, vi kraschar här då. Vi kraschar där. Och, boom! Tja, kompis. Oh, aj! Det är någon som skjuter mig bakifrån. Det är någon jävel som har riktigt bra sikte där. Okej, du skjuter raketer på mig. Gotcha! Jag började bara två skott. Men vart är tanken är det att vi ska någonstans? Är det upp dit tanken vi ska, eller? Det måste det ju vara. Alltså, nu fick vi en sån här liten jobbig sidequest-mekanik igen. Hur kan vi stiga med om vi. Vi kan ju lyfta upp den så där ju. Då ska vi se. Det var lite för högt kanske. Där, vi kör så här. Oh, here we come. Här i mitten. Vad händer här i mitten förresten? Det känns lite special här. Ah, kom här, skjuter. Åh nej, nu tog ju batterierna slut. Det blir inte crashlandning här. Stopp. Så. Rusty shield, det skjuts runt där vi. Så där tar vi. Nej, det gick ju bra där. Gick alldeles utmärkt. Och kolla, vad ska vi göra här då? Vi hittar en shrine här uppe. Seek the crystal connected to the beam. Aj, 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 vart är vart? Och Barry ser den där borta på nästa plattform. Då blir jag. Åh, shit, den här är jobbig. Den här är jobbig. För det är liksom inte bara att vi ska hämta den, utan vi måste ju ta tillbaka den. Den här, oh. Shit alltså, den här kommer ju ta flera timmar för mig att klara av. Vart skickar du upp då för någonting? Vi ska spela lite på lotteriet först här. Pachinko-spelet typ. Nice. Då fick vi en kälke. Och ljus. Och en skateboard. Okej, okay, det var ju nice. Oj, nej. Vi ska inte använda dem. Sådär, inte ljus. Vi ska spela bort dem. Ja. Vi ska köra fem till sen efter det här. Det borde räcka, eller hur? Då borde det vara tillräckligt många. Oj, han försvann. Kälkar och sånt där, tänker jag. Och skateboard som vi typ aldrig kommer att använda. Mm-hmm. Nej! Jo! Skjut in, så. Inte bara slänger på backen, fattar du väl? Nu! Du. Men jag tänker så här att det här borde ju. Istället för att bygga en kälke.
så accepterar vi att han skjuter bort oss. Här har vi en korock i alla fall. Var tog den vägen? Där. Lät som vänster, där hade vi den. Bye bye. Gissa vad det kostar att beställa hem en pizza från Domino's med 1,5 liter cola här. 320 kronor. Ah, 390! Okej. Okay. Alltså det är ju rena rånet egentligen. Jag försöker bara hitta en väg ner. För en slabbig degbit med lite ost på. Kan vi inte... No way! Okej. Oh. Oh, nej. Okej, det var trevligt att råkas. Vi kommer nog typ aldrig besöka där igen. Okej, vi hade någon platå här också. Hej på dig. Tja. Grab. Ah, här har vi luft. Här, är det så här vi ska? Okej, hoppa. Okej, it's not over until the fat lady sings. Tror inte vi... Det här lyfter väl jättebra, va, eller? Ja, håll andan för fan. Åh, jag hittar upp den igen. No way. Nu drar vi. Fan, försökte du dyka härifrån? Är du galen? Oh, nice. Kunde vi hugga den här eller? Nej, vi ska elda den här. Inte med ljusfrukt. 390 spänn. Flottig pizza med lite gammal skinka på. Lite halvslabbigt tomatost och så bara... 390 spänn. Fan, det är tragiskt. Egentligen alltså. Här hade vi ju kristallen i alla fall. Den är ju numera hittad. Det charmiga är att jag trodde att jag hade fuckat upp det, men så visade det sig att jag gjorde det ändå på rätta sättet då. På något sätt känns det som att vi måste ha grejerna där. Och nu, det enda jag gör nu är att jag lyfter upp sakerna så att jag kan bygga den här farkosten där uppe.
de här energy packen. Och den här stolen som vi kan stå och styra eländet på. Då kanske vi kommer till det här shrinet i alla fall till slut. Det känns inte som jag har hunnit någonting idag. Okej, då ska vi se. Sätter dig där. Attach! Okej, inte... Där tar vi. Attach. Jag tror inte de behöver sitta på riktigt där det är tänkt. Jag tror bara batteriet behöver sitta på typ på konstruktionen så här, attach. Tar vi lite vänstersväng först. Fortsätt upp. Sänker dig lite. Nu när vi ändå har möjligheten. Och kommer vi hoppa upp här. Jajamensan nu. Svänger vi höger här. Svänger vi höger. Oj. Det var ett på tre. Upp. We're going for it. Hit the brakes! Nej. I almost fucked up. Tjena fyllemaggan! Alltså så, jag svingade inte mot Gnagets förlust utan jag svingade mot beteende av deras jävla skitfans. Det är för fan bara, Svenska fotbollsförbundet, det är bara spänna varenda AIK. Får inte vara på sina hemmamatcher längre, de är inte välkomna på några borta matcher. Bump, resten av säsongen. Så det får bli kännbart. Och sen ska de identifiera alla och sen ska de få livstidsavstängning från alla fotbollsmatcher i hela Sverige. Svårare än så är det inte. Man kastar inte bengaler i en folkmassa. Så är det bara. Speciellt inte när det var planerat heller. Fy fan, jävla idioter. Det är jag förbannad på. Jag har inget problem med att man tänder bengaler innan matcher, halvtid eller när de firar ett mål när det blivit sådär. Fine. Det är liksom, det kan jag köpa och acceptera liksom. Men fan inte på, upp på läktare så att det börjar brinna, vet du. Då är måttet rågat. Typ. För mig. Skönt att det inte var någon... Hoppas vi får någon jättetrevlig grej här. En topas av bajs. Grej. Men vi får en åttonde i alla fall. Så nu kan vi ju levela upp två saker. Jag är inte så superaktiv på Twitter. Men ibland så får jag ett ryck. Jag satt och tittade på det där och bara... ville bajsa på de där jävla AIK-fansen. Jag såg ingenting mer av matchen eftersom jag tittade ju på Formel 1 där istället innan. Så jag såg ingenting av Norrköping-matchen heller. Utan Formel 1 tog ju typ slut och då var ju Norrköpings-matchen slut. Och då kräppte jag över till Djurgården-AIK och då var ju den matchen pausad kan man ju lite fint säga. Ska vi ta... Jag tänker om vi kan ta oss ut till... Den där har vi värsta labyrinten. Den skiter vi fullständigt i. Jag tänker om vi skjuter oss åt det här hållet. För den där känns ju som att det är på en plattform. Sen kan vi teleportera oss tillbaka oss dit.
Ja, vi prövar eftersom vi är på en, och nu har vi ingen köld damage control. 8 minuter. Det här kommer ju bara ta 30 sekunder egentligen. Cold weather attack. Så, nu kör vi. Nu kan vi se... Precis. Let go! Let it go! Ja, ah, just det. Det var ju snö här ute nere också. Okej, okay, då tar vi den då. Så vi får lite tid på oss. Wee. Även fast vi kanske går in i den här shrinen på en gång och inte behöver ha frost. Men det är kul på ett sätt att AIK förlora. Även fast jag gillar när det går dåligt för såna här lag som tror att de är mycket bättre än vad de är. Ungefär som Chelsea i år. De trodde att de skulle vara fortfarande bäst i England fast de är helt totalt värdelösa. Ungefär som när Malmös... Nu fick de ju för jävla... Vad är det? Hugo Larsson eller vad hette som de sålde. En fasansfullt massa pengar. Men liksom när det... När Malmö tappar det lite grann, det är också kul liksom. Men ibland läser vissa mänsklig inlägg, kan man inte hålla i... När man läser vissa vänstermänniskors inlägg kan man inte hålla i... Nej. Så är det. Nu glömde jag bort att kolla vad den här hette förresten. Okej, den här känns ju ganska typ superenkel. Initialt då. Frågan är om den här ens behövs. Men vi... Sätter den typ... Där. Och sen sätter vi... Raket in the boom boom. Oh, bam! That was easy. En raket, en target, en konstruktion. Är det så att vi ska bygga och sen sätter vi raket så rotar det runt och slår mot den där? Frågan är då hur vi ska komma upp här. Jo, jag tror jag vet hur vi ska komma upp här. Vi grabbar den. Vi parar ihop de här två så att vi två blir en. Vi tar den. Roterar runt och sen lever lite. Och så bygger, har vi byggt och känner tidsmaskin. Oj. Tidsmaskin. Nej. Där. Du. Men vänstermänniskor kan inte uttrycka sig. Okej, okay, det här är ju garanterat att vi droppar den. Den menar jag. Så. Och vad jag menar med det är ju att överlag att de inte kan respektera att det finns andra saker man ser på omvärlden på andra sätt än vad de gör. De menar, de anser att det enda sättet att se någonting på är deras sätt. Men jag har mina livserfarenheter, jag har min erfarenhet och jag ser världen på det sättet som jag ser det på. Det matchar inte. No! Nej, man kan inte läsa Twitter. Nej, Titta! Då prövar vi igen då. Nu satte vi den inte ute på kanten där. Oj. Åh, nej!
No! God damn it! What did I do? Okej, okay, vi släpper den. Vi kastar den åt helvete. Vart har vi den här långa stocken nu? Så. Oj, vi har attack. The attack of the killer tomatoes. Så. Jag brukar inte läsa så mycket på Twitter överhuvudtaget. Jag tycker bara att det är... När man ser vad vissa skriver där är det bara tragiskt. Alltså... Allting är så svart och vitt. Det finns liksom inga nyanser. Det är det som är det mest tragiska liksom. Och sen är det helt tillåtelse liksom för vissa människor att... Bara liksom helt enkelt fara med osanningar. Och det ska räknas som sant liksom. Man kan fabricera någonting och bara, nej men nu är det sant. Man bara, nej det är inte sant bara för att du säger det liksom. Och nu har vi 9 sådana där. Nu ska vi hitta den där Tears också. Det brinner på fotbollsläktare bland barnfamiljer. Rök från plast är livsfarligt. Men högen håller käft som vanligt när medelklassens bortskämda snorungar höga på queen försätter barn i livsfara. Jävlar vad jag hatar. Ja. Det kan man ju uttrycka sig också. Vad hade vi en älg? Vi skulle försöka hitta någon guldhäst också. Men det kommer säkert fram när vi har dödat den där härliga... Flygande draken. Som vi inte riktigt var equippade för att göra. Däråt skulle vi. Just nu. Ja, det händer så mycket skit i det här samhället. Och då tänker man. En plats borde ju kunna vara fredad i alla fall. Och det är att man ska kunna gå på en fotbollsmatch. Och så jag tycker det är så mesigt av de här så kallade reporterna där som kommenterar matchen och det att ja, det är inte alla som gör det här och bla bla bla. Jag känner bara, nej men låt det vara kännbart då. Inga AIK-are får gå på fotboll innan alla som var där åker dit på plats. Så, nu blir det en liten cuts innanför mig. Det var det här vi skulle göra. Sen att det tog typ 1,5 timme för att göra det, det är en annan grej. Ploppsi! ついに我が物としたぞ。Finally。
The Blood Moon! The Blood Moon! Sådana där har inte vi stött på ännu. Kolla, han är så jävla tillfredsställd. Fan vad nöjd han är. Fan vad nöjd han är. Sonja! Och där! Rauro! Hon bara, jag ska instagramma lite. Blood Moon. Okej, okay, nice. Nu kommer jag inte ihåg vad nästa utav de här dropparna fanns någonstans riktigt. Det var väl... Det är den fjärde vi hittar av fem upp till eller något sånt där. Vi får komma, vi får dra till... Om vi kollar här så... Memories. En, fem... En, många memories kvar i alla fall. Okej, det var ju någon spelman och en guldhäst vi skulle hitta här. Jag har ingen aning vart det är. Vi har ju tagit en, två, tre. Var det inte någon fjärde? Någon... Ja, där var ju krabban som jag sa. Någon som fanns här och sen fanns det någon femte här innan vi behövde bege oss neråt. Jag tänker bara, vad är det som lockar in oss i det här området egentligen just nu? Jag fattar ingen... Mm. Ska vi kolla det? Tar oss hit och rider in där för att få kartan där i alla fall så att vi kan... Fast travela eller... Jag tror vi gör det. Så kan vi be där. Då kan vi uppgradera oss. Så, så. Det är viktigt att aktivera de här sidequesten så att vi har dem. Så att vi kan på något sätt försöka komma... Åh, oh, just det. Vi hade ju den vi kan försöka ge oss på längre fram också. Vart fanns den där statyn och be oss? Här nere. Vi tar ett av vardera, va? Vi tar ett hälsa och en...
Stamina, vi börjar med stamina. Yes. Eftersom jag ändå är så jävla klantig och dör ibland så behöver vi ha lite mer hälsa. Och staminan är ju bara av bekvämlighetsskäl. Liksom. Det känns som att vi har hittat ett sätt att kunna ta oss fram på den stamina vi har. Men lite extra stamina ska det inte. En till så har vi ett fullt extra hjul runt också. Men det skadar inte hälsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 då. Man är vad man gör det till. Jag tycker det bara är så svårt navigerat på Twitter, så därför har jag liksom, jag har försökt till omgångar förstå mig på Twitter. Nej, så det enda jag gör där ibland är bara skriva en massa dynga liksom typ. Han sprang in och gömde sig. Ah, vi hann nästan fatta den där redan. Nu ska vi se, vi ska... Jag hade ju kunnat, nej men vi springer från de unga. Finna sitt krav, kanske det bara.